Idag så... Jag tog med lite produkter idag för att visa, för att ge en bättre förståelse. Så det här är en motor. Det är en piezokeramisk motor. Det är 160 lager av keramik. Och vi har en fabrik i Uppsala och då har vi processsteg där vi steg för steg packar, sågar, kör i ugnar och så blir det en motor till slut. Och den här motorn där, en keramik kan ju inte röra sig, men om man har en piezoelektrisk motor och trycker på den så får man ut spänning. Piezo är grekiska och betyder just trycka. Men vi för istället in spänning med hjälp av elektronik och då skapar vi en rörelse i den här keramiken istället. Och den här rörelsen kan bli väldigt hög kontroll, väldigt hög precision jämfört med annan teknologi. Och jag heter då Olof Stranding och jag har varit på Acuvi i 11 år. Jag har varit vd i ungefär 18 månader nu. Och så idag, om ni tänker på allting som är automatiskt, alltså som inte kräver en mänsklig hand, så finns det motorer överallt verkligen. Det är en enorm marknad. Tänk på en bil, finns det hundratals motorer. Ni kan tänka på medicinteknisk utrustning, man ska analysera saker, laboratorier, överallt. Och lägger man då även till elektronik, man kan lägga till mjukvara för att styra det här och lägga till sensorer, så är det en marknad som omsätter hundratals miljarder kronor. Och den växer snabbt och kraven på de här rörelserna, det kräver högre och högre precision i och med att man vill uppnå bättre och bättre rörelser med de här motorerna. Så jag tänkte idag presentera Acuvi och ge min bild på var vi hamnar i den här trenden och även vad vi kan tillföra automatisering. Och till att börja med då så tänkte jag visa vad är automatisering? Vad är det som krävs egentligen? För det är lätt att säga att det krävs en motor och sådär. Men om man jämför med en människa så behöver man ju, det här är kanske inte det bästa exemplet, men man behöver muskler för att göra en förflyttning. Man behöver även någon form av hjärna, centrala nervsystem med att kontrollera musklerna. Och om jag ska flytta någonting så behöver jag även veta var någonstans jag är. Man behöver fingertoppar. Om man ska automatisera det hela, då behöver man då musklerna. Liten, det passar ju bra då i exemplet för jämförelsen. Man behöver elektronik. Och det vi gör, det är att vi bygger motorer och integrerar de här sensorerna. Så att känselspröt och själva muskeln är i samma. Och sen behöver man elektronik för att styra det här. Och Acuvi, vi är baserade i Uppsala. Vi omsätter omkring 200 miljoner kronor. Vi säljer globalt, men vi har fysisk närvaro i Europa och i USA. Vi har 55 anställda runt om i världen, 35 sitter i Uppsala. Och över 500 kunder globalt. Och vi har en patentfamilj. Det viktigaste i vår produktion är just produktionen av keramik och den är inte patenterad. Men vi har över 50 patent som skyddar hur man driver motorerna och olika aspekter utav det. Och vi rapporterade vårt första kvartal i förra veckan. Och det var ett bra kvartal. Inte fantastiskt, men jag tycker det var bra. Och man kan se att riktningen i vår verksamhet är rätt. Och sen går saker alldeles så fort som man önskar. Men vi ökade vår nettoförsäljning med ungefär 10%. Det gick från 43 till 47 miljoner kronor. Vi ökade vår vinst då på EBITDA-nivå från 7 till 9 miljoner. Och EBITDA, det exkluderar då avskrivningar. Det rör resultatet exklusive avskrivningar. Och anledningen att jag gärna exkluderar det är att vi har väldigt stora goodwill-avskrivningar
som gör att det ser illa ut. Det är ett stort minus på rörelseresultatet, men tar man bort goodwillavskrivningarna så visar vi en fin vinst. Och man kan se det också på att våra kassaflöden är väldigt positiva och har stärkts rejält jämfört med förra årets första kvartal. Jag började som vd då i november 2022, måste det ha varit. Och det styrelsen jag började med var att vi hade en bra organisation och bra idéer och sådär. Men läget var ändå så att det var dags att det var stor osäkerhet i världen. Vi ville helt enkelt inte vara beroende av externa pengar. Så vi började med vinsten och såg till att skapa en vinst i bolaget. Och nästa steg har varit att få till positiva kassaflöden. Det är en viss eftersläpning där med 6-9 månader. Så man kan se att förra året i fjärde kvartalet så började vi se rejält positiva kassaflöden. Och det har fortsatt nu i första kvartalet. Och det här har hållit tillbaka tillväxten delvis. För det är lätt att det finns många bolag som växer väldigt snabbt. Men i många fall så läcker de också pengar rejält. Och då är det mer en förhoppning om att det ska gå ihop till slut. Och vi vill inte riktigt ha den risken, utan vi föredrog att dra ner lite på risknivån och se till att kunna bygga någonting bra. Jag tror att vi är i ett tacksamt läge jämfört med många bolag i och med att vi har väldigt långsiktiga ägare. Vår styrelseordförande har varit med sedan 1998 när bolaget grundades. Och vi har till viss del institutionella ägare och vi har en del mer privata aktörer. Så att vi har en väldigt bra ägarbas som ändå ger oss det modet att våga försöka tillväxt ett tag. Och om man ser då till vad vi säljer till vilka marknader, så är det, som jag började, så är automatisering extremt brett. Det finns överallt och man kan inte vara överallt. Och även det här är väldigt brett, det är inte fokusera, men det vi gör i de här områdena är att skapa förflyttningar av något slag med hjälp av olika former av teknologiplattformar som vi har. Och vi är inom halvledarindustri, life science, advanced industrial är något av en övrig kategori, men det finns väldigt mycket automatiseringar inom industriella applikationer, tillverkning och så. Och sen medtech, och där hamnar även operationsrobotar till exempel och viss diagnostik. Och det som är gemensamt på de här områdena, det som vi gör är att i nästan alla fall så flyttar vi en lins, vi styr en laser eller vi flyttar på en vätska. Det kan vara en pump av något slag. Så det är nästan alltid någon form av styrning av en lins eller av en vätska. Och anledningen till det att vi hamnar där, det är för att med den precision som man kan uppnå med det här så är det där som kunderna är mognast och har störst behov av det här. Det finns väldigt många applikationer man kan tänka sig som är mindre krävande än vad vi egentligen behöver. Och vi kan tillföra där också. Men just där vi är, det är kunder som har nått nivån att de måste ha en väldigt hög kontroll i vad de gör. Och vår teknologi då, om man ska förenkla det lite grann, så har vi 2 plattformar och ett arbetssätt. Och jag kommer komma in på nästa slide på våra bolag och lite var de hamnar här. Men det som kallas då för walking-teknologi, och nu blir det lite tekniskt, men jag hoppas att ni är intresserade. Ja. Vad bra. De här motorerna som plattformen heter legs då. Och anledningen till att det heter legs, det är en keramik som man kan inte se det. Man kan inte se att det är delat på mitten. Men det är delat på mitten så att det är 4 benpar som går. Och det är därför det heter walking-motorer. Det finns andra som har det här också. Och med de här kan man uppnå extremt hög precision. Man kan komma ner på nanometernivå, vilket är extremt hög grad av kontroll.
Inom halvledarindustrin så behöver man ofta vara nere på singelnanometer och då behöver de, förutom piezomotorer, så behöver de extremt avancerad elektronik och extremt avancerade sensorer. Det är löjligt ibland. Rummet rör sig med omkring 4 nanometer och de talar om att de vill vara nere på 2 nanometer. Så det blir nästan löjligt ibland att rummet rör sig mer än det den rörelse de vill skapa. Och nu kommer något lite som jag inte kommer komma med. Men vi har en annan plattform och vårt finska bolag Sensapex ingår i den här ultraljudsmotorerna. Vi har också, vi utvecklade samtidigt som Lex så utvecklade vi en Wave heter den. Och ultraljudsmotorer, istället för att det är ben som går kontrollerat så skapar man en svängning i en liten, det är lite löjligt, jag kan visa någon som har bra syn här. En sån här liten, och den kan vara större också, det beror på hur stark man vill att den ska bli såklart. Den här är jättesvag men också väldigt liten. Och ultraljudsmotorer har inte samma precision men de är jämförbara med en vanlig standard traditionell teknologi. De blir mycket billigare att tillverka och så att teknologierna har olika för- och nackdelar. De allra flesta aktörerna inom piezomotorer är inom ultraljudsmotorerna men vi är traditionellt starkast på de här walking-motorerna. Och det vi håller på med nu det är att relansera vår ultraljudsplattform. Och det är någonting som jag inte skulle räkna med de kommande åren om inget extraordinärt händer, men det är någonting som kommer på sikt tillföra en ny intäktsström. Men jag ska visa lite senare hur vårt indesignarbete går till och att det är en viss ledtid att komma upp i större volymer. Och sen har vi på slutet det som kallas för OEM Systems och det är en kund som kommer till oss och behöver hjälp med att flytta någonting. Och då, det här är mest vårt amerikanska bolag men till viss del piezomotor också. Då konstruerar vi en lösning för den kunden. Det är en produkt som går in i serieproduktion och är väldigt länge men det är inte så att vi har en skalbarhet som vi har på de här. De här tillverkar vi tusentals i Uppsala. De här OEM Systems-lösningarna är något man gör för den specifika kunden. Och det är ofta väldigt bra affär om man låser in kunden. När de väl har designat in det så är man kvar så länge som deras produkt varar. Ofta 8-12 år. Men man missar en viss skalbarhet där. Men totalt sett så tycker jag att det kompletterar varandra. För det handlar om att ha en viss bredd i sitt erbjudande. Så att man kan attrahera kunder som kanske tror att de vill ha en OEM-lösning. Men när det visar sig prismässigt att de kan föredra en annan typ. Så att det är ofta bra att få ingångar att bli sökbar för kunder som behöver flytta någonting. Ni vet ju det själva när man det är inte alltid man vet exakt. Man vet att man har ett problem hemma fast man vet inte exakt vad lösningen är. Och hittar man en bra leverantör så kan de ibland berätta för en att visst, det är okej det du tänker men det här är bättre. Och det är lite så det är för oss också att vi vill få in kunder och starta en diskussion med dem. Och det här är den hemskaste av bilderna men jag tycker att den ändå är informativ så att jag tog med den ändå. Och nu går vi tillbaka till kvartalsrapporten och anledningen till att jag la in den här var för att knyta an till det, för att ge lite känsla för er vad ungefär storlekarna på våra olika områden. Och då, ska vi se om jag lyckas, då har vi kunder som jobbar industriellt och vi har kunder som är mer av karaktären avancerade laboratorier, kan vara teknologiska högskolor, ofta i USA, som har... Så att de här kunderna köper då och då, medan industriella kunder är återkommande och köper regelbundet och har produkter som de behöver köpa delar till, samma delar. Och det som den här delen, som är den största, OEM Industrial Customized Product, det är alltså när vi gör en kundanpassning av en produkt så har vi
primärt är vårt amerikanska bolag. De säljer den typen av lösningar. Och de omsätter omkring, TPA Motion heter det, de omsätter omkring $12 miljoner per år. Och sen har vi det som kallas för då industriella standardprodukter när vi använder våra plattformar. Och då kan det vara plattformar både från Piezo Motor, från det amerikanska bolaget eller från vårt finska bolag som säljer både till universitet men också säljer samma produkter till industriella kunder. Och det som är vårt mål är att öka andelen den här typen av kunder. För här har vi högst lönsamhet och vi har bäst skalbarhet rent ekonomiskt. Vi är glada att ha kunder här, men det går långsammare att driva den försäljningen. Det här går snabbast. De här customiserade produkterna är också jättebra och väldigt lönsamma, men försäljningen sker stegvis så att tillväxten i försäljningen är inte så snabb. Så att vill man öka försäljningen så är det den översta kategorin man ska jobba med. Och där kan man se att vi hade ett väldigt bra första kvartal, ökade med 96%. Och det är väl en sak, utan att ge en prognos så kan jag lova att vi inte kommer växa 96% varje kvartal. Det är inte rimligt, utan det här var ett väldigt bra kvartal. Vårt customized segment hade ett sämre kvartal så att de parerade varandra på ett bra sätt. Och det är lite det som ligger i den naturen, att det är inte skalbart på samma sätt. Så att om vissa kunder skjuter lite på sina inköp så är det svårt att parera det. Det är lättare att parera det när det är samma typ av produkt som säljs. Då kan man sälja till en annan kund som man har diskussioner med. Men ser man, för att då inte man ska förvänta sig 96% varje kvartal, så kan man se trenden i den översta kategorin, standard industriella produkter. Så ser man ändå i diagrammet att det ändå har växt kvartal för kvartal under ganska många kvartal nu. Och det är där vi sätter våra resurser, både marknadsföringsmässigt och med vilka personer som jobbar med olika delar. Så att den här delen kommer att öka och jag förväntar mig att den kommer bli jämnstor med de customiserade produkterna någon gång slutet på 2027, någonstans där. Och då kommer, om vi sköter oss på andra delar, så kommer lönsamheten att gå upp i hela koncernen eftersom vi får bättre skalbarhet på det vi säljer. Så, då lämnar vi första kvartalet. Och sättet vi säljer på är i väldigt många fall, skulle jag säga 95%, så är det en kund som hittar oss på nätet antingen för att de hittar oss av sig själva eller av att vi har gjort en kampanj av något slag och lyckas få deras intresse. Så det kommer in leads via vår hemsida. Och här är en del som vi jobbar en hel del med. Och det syns inte så mycket, tror jag, om man inte vet vad man ska leta efter. Men vi håller på att bygga ihop. Idag har vi 4 hemsidor, en för varje bolag och sen för koncernen. Målet för oss är att Acuvi inte ska bestå av de enskilda bolagen, utan att Acuvi ska vara en leverantör av rörelseteknologi. Och då är det bättre att samla det på samma ställe så att då får man ett bredare nät för att fånga in intresse. Och det är någonting som kommer nu under året. Jag skulle tro efter sommaren kommer det börja steg för steg att integreras. Men man måste vara försiktig. Det går långsamt, för man vill inte heller förstöra sin sökbarhet medan man gör jobbet. Utan man måste jobba i bakgrunden och sen lansera. Så att ni kommer se, det kommer synas ganska mycket nu kommande år, tror jag. Steg för steg att vi bygger ihop vårt koncept. Och sen då, så det som vi har två sätt att sälja på. Antingen så är det en kund som vill ha komponent, rätt upp och ner, kanske köper även elektronik av oss. Eller så är det en kund som vill ha en komplett lösning, som vill ha en kundanpassning. Och skillnaden de här emellan är att det vi
det som är lättast för oss att driva, det är den översta komponentförsäljningen. Och där ser vi att det är väldigt ofta så börjar kunderna med att köpa ett så kallat starterkit. Och jag kommer visa en bild på det sen. Det är ett sätt att komma igång helt enkelt. Det ligger lite i namnet. Så de får allt de behöver för att testa motorerna. Om det är en komplett lösning de vill ha så krävs det att våra ingenjörer för en väldigt tajt... Vi får lägga väldigt mycket ingenjörsarbete i den fasen där vi designar in en lösning hos dem. Ibland kan vi ta betalt för den och ibland gör vi inte det. Det finns olika avväganden där, både vad kunden kan betala och vill betala. Och ibland också vad vi vill äga och vad vi vill att de ska äga. Så att det är en avvägning där hur man lägger upp det. Men det kräver en mycket mer större insats från vår sida. Ett starterkit bygger vi och skickar. Och sen ringer vi efter några veckor och kollar om allt gick bra. Det är mer så. Och gick det inte bra så kan vi hjälpa dem. Sen så är det ofta 2 till 3 år, och det låter kanske väldigt länge. Men under den här tiden så köper kunden. Och om det är ett bra projekt som med god potential som också då uppnås, så kan det vara hyfsat stora volymer. Det kan handla om en kund som köper för 1 miljon om året. Men det är ändå så att de under några år behöver designa in produkten i sin produkt. Och sen så ska den produkten ut till en slutkund. Så att vår försäljning är mycket beroende av att de också lyckas med sin produktionssättning och att deras kunder gillar deras produkt. Så att det sker ändå en uppskalning av det hela. Och sen när vi väl går in i den löpande produktionen, om produkten blir lanserad, den tas emot väl, så är det 8 till 12 år ofta som normalkundens produkter lever, och sen börjar det ofta behövas en ny produkt på marknaden. Men vi har kunder som har köpt av oss för samma produkt i 15 år, så att ibland, och som fortsätter köpa. Så att ibland håller det sig längre. Och här då är ett typiskt starterkit. Och det här är en väldigt bra indikator för oss. Hur verksamheten kommer gå om några år. För som ni såg så tar det 2 till 3 år ungefär att skala upp, att nå den försäljning som kunden förväntar sig. Så att det som vi sålde då, och de här staplarna visar antalet sålda starterkit sedan 2020. Så att det som hände 2021 kan vi förvänta oss att det blir projekt som når sin potential i år eller nästa år. Så att det är några års eftersläpning. Och det som har hänt är att vi har börjat arbeta med vår egen marknadsföring. Fram till 2021 så hade vi en webb, men vi jobbade inte professionellt med den, utan vi la ut lite grejer och sådär, men vi följde inte upp och vi gjorde inte aktiva kampanjer. Men sen vi har börjat göra det någon gång slutet 2022 så kan man se att det har börjat ta fart rejält i starterkit. Och en annan intressant sak med det här är att Europa kontra USA, eller Nordamerika, där ser man att den nordamerikanska delen har börjat ta fart rejält. Den har varit 2021, 2022 och även 2023 så var den undligt låg. USA borde vara minst lika stora som Europa när det gäller teknologiprodukter. Men man kan se att USAs andel av totala starterkit har ökat rejält 2023. Och i första kvartalet i år så sålde vi 31 starterkit och 45% ungefär var till den amerikanska marknaden. Så att vi har börjat jobba mycket mer aktivt för att sälja lika mycket i Europa som i USA. Och jag tror det gapet som är mellan Europa och USA, det är ungefär 40 miljoner kronor för både Sensapex och för både vårt finska bolag och vårt svenska bolag. Det kommer stängas någon gång 26-27 och då tillför vi ungefär 40 miljoner kronor på att bara stänga det gapet. Sen har förhoppningsvis Europa också växt då, så att det krävs ännu mer av USA för att komma ikapp. Men man kan se att vi ökar rejält i USA i antalet starterkit. Och vi har ökat antalet starterkit första kvartalet från 20
2023 till 31 nu 2024. Så att trenden fortsätter och det beror på att vi jobbar mer aktivt med det. Så att jag siktar på 100 starterkit i år. Blir det mer så blir jag glad, men det kommer sommarmånader och sådär. Men det här är en väldigt bra indikator för att förstå var vi är om 2-3 år. Och sen då, vår säljprocess är den är ingenjörsdriven och den är marknadsföringsdriven. Marknadsföringen är för att bli hittad överhuvudtaget, för det finns mängder av, även om våra produkter utmärker sig inom vissa delar med en väldigt hög precision och de är kompakta och så finns det andra sätt att lösa det på. Och då är det väldigt viktigt att vi kan berätta för marknaden att vi finns och i vilka lägen de ska välja oss. Så att marknadsföring är en väldigt viktig komponent. Och sen har vi ett centralt säljteam som inte är så stort. Det är 4 personer totalt som koordinerar försäljningen och som jobbar med att just ha koll på vår pipeline och att driva kundprojekt framåt. Och sen den stora delen är det som kallas för design engineer. Det är alltså, även om kunder köper bara ett starterkit, de behöver väldigt ofta de behöver prata med en annan ingenjör, helt enkelt. Och det här har vi framförallt i USA, vi har det i Uppsala. Vill man växa på en specifik marknad, Tyskland är en ganska uppenbar marknad att växa i, så är det bra att ha lokala ingenjörer som pratar språket och som har lätt att komma ut och hjälpa till om det behövs. Så att jag tror att det är där någonstans, när vi rekryterar folk, så kommer vi ett tag framåt att rekrytera mer i designteamen för att hjälpa kunder och även att skynda på. Man kanske inte behöver räkna med att det tar 1-3 år att bli indesigner. Det kanske går att få ner det med 1 år om vi kan hjälpa till bättre. Men de här 3 delarna behöver samspela. För marknadsföringen behöver input från ingenjörer och marknadsföringen hjälper ingenjörerna. Så att det krävs att hitta processer för att jobba tillsammans. Och det är svårare än vad man tror faktiskt. Men jag tycker att vi är på god väg där. Så ambitionerna framåt. Vi nådde 18% ebitda nu i första kvartalet. Och vi har sagt att vi siktar på 25% som nästa mål. Och vi har en skalbarhet i våra affärer, speciellt om vi säljer standardprodukter. Så har vi en skalbarhet att vi inte behöver rekrytera speciellt mycket för produktionens skull. Utan vi har en produktion som har högre kapacitet än vad vi tillverkar idag. Så att om intäkterna går upp så är det till stor del materialkostnaden som ökar. Och i piezomotorernas fall så är materialkostnaden 25% ungefär. Så att det innebär att 100 kronor ger 75% ökad vinst. Vi kommer fortsätta fokusera på att skapa starka kassaflöden och då handlar det mycket om att jobba med lagerbindning och se till att vi har historiskt väldigt, väldigt låga problem med kundförluster. Så att det handlar mer om att jobba smart med lager är den viktigaste delen där. Och även att öka försäljningen nu steg för steg. Och där är det framförallt USA och Tyskland som jag ser som de marknader där vi kan göra mycket mer. Vi är löjligt små på båda, på 2 så uppenbart stora marknader egentligen för förflyttningar. Asien är områden som skulle kunna vara värt att växa i, men jag tror att det är betydligt enklare för ett litet Uppsala-bolag att om man ändå inte säljer nog i USA, och Europa och Tyskland så är det lättare att börja där och så jobbar vi med distributörer och partners i Asien ett tag till. Så ja, det var allt för mig faktiskt. Tack så mycket. Tack Olof. Tack. Ja, då ska vi se. Ni är ett bolagsbygge med 3 delar då. Det är grundat på pizzomotor. Ja.
Och sen, när kom de andra 2 bolagen in? Piezomotor är ju moden om man säger. Och det har nu omvandlats till ett holdingbolag faktiskt. Så att vi har ett produktionsbolag i Uppsala som bygger våra piezomotorer. Och sen så har vi förvärvade ett finskt bolag 2021. Och det är de här, jag refererar till Sensapex. Så de jobbar inom life science och de jobbar kring avancerad mikroskopi. Och det vi ville få till med det bolaget, det var att de säljer inte bara komponenter utan de bygger mer integrerade lösningar. Så vi ville få in det, vi ville komma högre upp i värdekedjan helt enkelt. Och logiken bakom deras köp var att de säljer vårt köp av dem var att de säljer väldigt mycket idag till universitet och avancerade laboratorier. Och vi ser att deras produkter passar jättebra inom även industriella applikationer. Men det är olika sätt att sälja. Så att för dem var det svårt att nå ut till industriella kunder. Och då kan vi använda våra säljkanaler och vår marknadsföringskanal för att sälja deras produkter. Och sen köpte vi även 2021 ett amerikanskt bolag. De här som gör kundanpassade lösningar. Och de ligger i North Carolina, i Charlotte. Och de var en kund till oss. Det var ju covid på den tiden så att det var ju svårt att göra due diligence. Så, man kunde inte resa. Men vi kände dem väldigt väl och så vi kände oss trygga med att ta in dem i gruppen. Och att få in dem var viktigt, både att få tillgång till den amerikanska marknaden men också att få in det här applikationskunnandet som de har då när de gör kundanpassningar så är det under ett visst, det kräver väldigt hög förståelse av slutapplikationer. Och det tyckte vi saknades lite i Uppsala. Så att det var också en anledning till det. Ja, och starka kassaflöden. Har ni publicerat vad ni köpte de 2 bolagen för? Ja. Vi köpte det amerikanska bolaget köpte vi för $26 miljoner. De går med ungefär $5 miljoner vinst. Och sen var det alla sådana här köp har sin lilla komplikation. Så det var $26 miljoner plus 8. Och det handlar om att de hade en modell där en person ägde bolaget. Och sen så var det de 2 som var i verksamheten, de fick 35% av vinsten. Vi såg, i och med att vi ville driva bolaget efter vårt huvud så tyckte vi det var bra att köpa ut de här 2 som fick en del av vinsten. Så att när vi började due diligencen så hade de 28% i marginal. Men sen insåg vi att de egentligen har 40% för att mellanskillnaden är just den här vinstdelningen. Så jag skulle säga att utav de här 8 miljonerna så har vi fått tillbaka 5 ungefär i högre vinster. Så att den delen betalar sig själv ganska snabbt. Men PE var ungefär 7 på den tiden. Samtidigt är den köpskillningen ungefär som Acuvis nuvarande börsvärde. Ja, absolut. Det kan vara lite överraskande. Ja. Men det är andra tider nu. Och sen var det den andra affären. Det här finska bolaget köpte vi för 13 miljoner euro. Och det var väl mer egentligen betalt egentligen. För det var ett bolag som de gick plus minus noll ungefär. Men där ville vi åt teknologin och vi ville åt kunnandet av att bygga system. Så att jag tror det är lättare att räkna hem det här amerikanska förvärvet egentligen rent till att de faktiskt gör $5 miljoner i vinst per år. Men det finska bolaget tillför väldigt mycket i teknologi. Så jag tror när man summerar allt om 10 år så är jag inte säker på vilket som kommer vara bäst utav köpen faktiskt. Det kan lika gärna vara det finska. Just det. I ett av mina tidigare liv hade jag en försäljningsingenjör. Vi gjorde vår bästa affär någonsin var Saab-bilar. Deras växellåda förstörde standardolja. De köpte factory fill. Det var den sämsta affären du kunde göra vid ett smörjmedelsbolag. Men lådorna hade ett sånt tryck att de tryckte sönder hela oljan. Och in kom då en specialprodukt som vi sålde som var ungefär 20 gånger dyrare. Sen hade jag en försäljningsingenjör som
var allt för sanningssägaren som berättade för Saabs ingenjörer då att om de hade designat växellådan rätt hade ni inte behövt den här. Kanske ligger lite lågt med det. Men i alla fall, det var en ingress till det jag vill fråga dig, nämligen rätt design som ska vara kostnadseffektiv bygger ju på standardkomponenter och ni sysslar ju med, inte motsatsen, men med specialkomponenter som jag gissar utan att veta är ganska dyra. Hur nära standardkomponenter ligger ni? Har ni någonting som är mer, alltså är det en glidande skala eller hur kommer ni in där om man jämför med den här växellådan? Ja, men exakt. Jo, men det som, när vi säljer, det amerikanska bolaget då, som är de som gör mest kustomiseringar. De använder ju standardteknologi. De använder vanliga motorer. Det de gör det är att de hittar smarta lösningar. Det handlar mycket om att en kund har ett specifikt utrymme. Och om man löser den rörelse och kraft de behöver i det utrymmet, i den miljö de vill ha, då är det extremt mycket värt för dem. Så att vi är ofta en ganska liten del av totalkostnaden för kunden. Så att det är egentligen inte varje del är standard, även för när vi gör så här kundanpassningar. Men det är helheten som blir en kundanpassning och som vi kan ta väldigt bra betalt för. Ja. Sen tror jag en del i det här med att vi ska öka försäljningstillväxten. Ibland tror jag att vi faktiskt kan... Våra amerikanska bolag är vana att de är vana att jobba i sin lilla enhet och de säger nej till väldigt mycket. Och där kan man ibland kanske fundera på om man ska kunna... 40% är en extremt bra marginal. Jag skulle vara glad om de gör 35% också. Ibland kan det vara värt att växa också. Så det är lite en diskussion vi behöver ha där. Som kommer växa fram. Ja, just det. Yes. Hur många kunder har varje bolag? Om man säger de större, det finska bolaget har ju oproportionerligt många eftersom det är mer universitet och laboratorier. Och där de har väl ett 80-tal kanske om man tar ut sista 2 års försäljningen. Det amerikanska bolaget 20-30 som står för 80% av omsättningen. Och vårt svenska bolag, vad kan det vara? Det är något liknande. Så att sen har vi väldigt många små kunder, men om man tar de som utgör den stora försäljningsvolymen så är det någonstans där. Just det. Vi ska ta ett par frågor från deltagare. Jag ska bara ta en innan jag glömmer bort den, höll jag på att säga. Ni våndas ju över era goodwill-avskrivningar och det vet vi att det är de här bolagsköpen. Men det här borde jag ha kollat upp, men alltså, hur nära är ni att byta till IFRS och vad har ni för redovisningsstandard idag som tvingar er till de här? Vi använder ju K3 idag där man skriver av linjärt på 5 år. Så att det blir runt 90 miljoner kronor per år då i avskrivningar. Vi utreder IFRS just nu. Det är inte bara att byta, men det verkar som att det inte är jättesvårt. Men jag kommer få en rapport om någon månad där det egentligen mer... Så IFRS egentligen, jag är ekonom från början, men i min värld så är det egentligen alldeles för teoretiskt. Jag gillar det inte alls. Men i vårt fall så blir det absurt. När man jämför sig med andra bolag så blir det absurt också. Så därför så tror jag att det kan vara en poäng. Men vi kommer få en rapport med vad vi påverkas av, vilka rekommendationer. Och så får man ta ställning till det. Jag tror det handlar mycket om att vi behöver egentligen mycket notupplysningar egentligen, tror jag. Men jag vet om någon månad mer. Ja, just det. Så att, ni gör ett ganska stort nummer av det här i Q1 var den jag läste och här syns det här. Men som placerare behöver man ju beakta det här i och med att 24 miljoner på ett kvartal är en jättestor del för er. Helt jag tror vi hamnar utanför screeningar tror jag. Och även banker ibland kan ha svårt med sina modeller och sådär. Så att man märker att det är ett problem. Ja. Jo, en reflektion och fråga på det. 200 miljoner på årsbasis är ju inte väldigt mycket. Och då är frågan, vad har ni ungefär för marknadsandelar då? Och
Att ni inte har mer än 200 miljoner, beror det på att potentiella kunder inte vet om att ni finns, ni har inte nått dem än, eller är det konkurrenter som tar de enkla frukterna och därför håller nere er försäljning? Ja, det är en bra fråga. Jag tror en anledning som jag faktiskt satt nu och funderade på tåget från Uppsala. Om man tar Piezo Motors försäljning då, som var runt 45 miljoner förra året. Våra kunders värde, de köper ju komponenter av oss, och våra kunders slutprodukt är värt 7-8 gånger det för att de bygger in det. Alla kunder, om de inte köper en helhetslösning av oss, så köper de delar och bygger ihop till ett förflyttningssystem. Och värdet, om vi hade sålt det direkt, så istället för 45 miljoner så hade det lätt varit värt 150-200 miljoner bara Piezo Motor. Så vi tappar väldigt mycket på att vi säljer delar i, liksom, vi är inte så högt upp i kedjan. Och det är det vi håller på att jobba med att få in nu. Det var det, anledningen till båda förvärven var just det, att få in den kompetensen. Så jag tror det är en anledning att vi tar för lite. Jag tror också att vi fram till för 5 år sedan så har Piezo Motor och det finska bolaget lidit av att vi har haft mycket distributörsförsäljning. Och i vissa fall så var distributörerna direkta konkurrenter till oss. Det var Faulhaber heter de. Det var ett tyskt familjeföretag som tillverkar steppermotorer. Det är en alternativ teknologi som är hyfsat, i många fall så är det en konkurrent. Och deras incitament att sälja våra motorer var ju sådär. Just för att de hade egna produkter som de tjänade mer på. Så det var väl, sett tillbaka så hade det gått snabbare om vi byggt upp vår egen försäljning från början. Så att jag tror att vi därför nu när vi har börjat bygga upp vår egen försäljning och egen marknadsföring bör kunna ta större andelar av totalen. Men vi behöver också gå upp i värdekedjan. Och hur stor är ungefär i marknadsandelen nu? Vad är mindre än promille? Den är jätteliten. Den är verkligen jätteliten. Om man tänker, och som jag försökte i början där att ge en bild av, det är ju att räkna. Det finns ingen rapport som jag har sett som säger så här stor är marknaden för automatisering. För vissa rapporter blandar in elektronik i det. Vissa gör det inte. Det är extremt mycket blandning av begrepp. Men om man tänker hur mycket det finns motorer överallt och hur mycket sen det borde finnas automatiserade där det görs manuellt idag, så är marknaden jättestor. Så. Men det är en bra fråga. Då tar vi sista frågan från deltagare här. Ni köpte ju upp 2 bolag. Hur betalar ni dem? Har ni lån då? Ja, det var en blandning av aktier och kontanter. Och vi har kvar för det finska bolaget det är helt färdigbetalt. Och det amerikanska bolaget där har vi kvar, nu ska vi se, vi har kvar vid årsskiftet, vid mars så hade vi kvar 1,2 plus 1,6 miljoner dollar, så 2,8 miljoner dollar kvar till de säljarna. En kort uppföljningsfråga till vad som här med marknaden. Eftersom ni är ju fokuserade på Europa och USA. Ja. Asien då? Ja, Asien är jättestort och växer jättesnabbt. Vi borde verkligen vara där redan nu. Men det är en prioritering. Just nu så har vi inte resurser att gå in i Asien. Och det är mycket lägre barriär att sälja i Europa och USA. Så att vi behöver bli lite större innan vi kan gå in. Så vi säljer en del till Asien, men då är det via distributörer. Både Kina och de länderna som är uppenbara i Asien, det är Kina, Japan, Korea, Taiwan och Singapore. Det är de som... Och uppköpen var orsaken till att ni bytte namn, eller? Ja, exakt. Så vi heter Piezo Motor och det kan ju tyckas vara ett bra namn, men det är också så här, dumt att heta vad man gör på något sätt. Så att, ja, så att, och plus att vi vill skapa något större och just att vi vill komma upp i värdekedjan. Och
att heta piezomotor. Och rent när man tänker marknadsföring så vet man inte om någon har sökt på piezomotor för att de söker piezomotorer eller för att de söker på boll. Det blandar för mycket med, geggar in för mycket i affären. Så Acuvi, det var mycket diskussioner. Men tanken är att det ska anspela på accuracy då, som är. Och att det ligger väl till. Man kommer väldigt högt upp, det börjar på A, vilket är bra. 5 bokstäver, det blir en sticker. Det betydde inget dåligt på något språk vi kollade. Så att det är en viss process att hitta namn, men ja, det blev så. I andra änden på skalan finns en person som, när de fortfarande hade telefonkatalogen i New York, så var han sist. Seke Sopt. Just det! Med dubbla Z. Samma värdelösa kunskap. Ja. Bra. Du, en sista. I slutet på Q1 här, vad hade ni för räntebärande skuld då? Räntebärande skuld, det var 30 miljoner kronor ungefär. För att de återstående betalningarna till förvärvet är inte räntebärande. Utan vi har ett banklån, det är nästan en bank, DBT. Så att men 30 miljoner är... Och vad är kvar på att betala på förvärven? Det är 4 miljoner, ska se vad sa jag nu? 1,2 plus 1,6 så 2,8 miljoner dollar. 30 plus 30 alltså. Ja, just. Exakt. Då har ni ändå blivit av med Ja, nästan allt på köpeskillingen. Vi har betalat väldigt, väldigt mycket av våra egna kassaflöden under... Och det kan vara värt att nämna att det ligger i kassaflödesanalysen, så ligger det som en finansierings... Det vi betalar till dem är ju inte del av löpande verksamheten utan det är en del av... Just det. Men absolut, och det är väl så vi ser det just nu, att just nu så är läget sånt att vi betalar av med egna kassaflöden. De är så pass stora. Ja, och vi går ju till kaffe nu. Jag vet att du har lovat att vara kvar ett tag så man kan mingla lite med dig här vid borden och ställa frågorna som man vill höra det viskande. Så ja, exakt. Ja. Nej, men jag är kvar hela kaffet. Ja, då tackar vi dig. Olof Acuvi. Tack så mycket. Och vi går